Ja, runda två sparades inte eftersom matchen gick till time, så min motståndare förlorade på tid i ett läge där jag höll på att förlora. Och då hade jag ungefär 2 minuter kvar, så jag var tvungen att stänga av inspelningen för att ens hinna med och spela klart matchen. Så jag får ta lite på replay, och det är bara de två första partierna som kom med. Så jag mullade min första hand. Den här handen är faktiskt ganska bra. Min plan är att spela den här och sen gå in och bestå den här, så jag kommer inte spela den här runda två. Det är ju inte planen. Sen måste han ha en Sedge Scorpion, och jag drar en Cetessan Oathsworn som är väldigt bra att lägga de här sakerna på. Så och då kan jag använda God's Willing på Cetessan Oathsworn för att komma igenom Sedge Scorpion. Måste han gå lite aggro med Ordeal på Agent of Horizons. Så jag har Tempel och behåller en blå Ordeal som jag faktiskt kan lägga. Här kan jag då slå eftersom jag har God's Willing uppe. Men måste han gå inte på det. Så ett intressant play. Jag väljer att passa turen här istället för att slå. Men min plan är att Divine Verdict hans Agent of Horizons. Men om jag anfaller den här, slår för 1, då behöver inte min motståndare använda 3 mana till att göra den unblockable. Jag tycker inte att 1 i skada är så fruktansvärt relevant i det läget. Så att om jag stannar hemma med den här, då kanske min motståndare tror att jag har något trick. Jag kanske har exempelvis Savage Surge, och så blir den här en 5-5 och trader. Så det skulle då kunna få min motstånd till att tappa 3 mana för att göra den här unblockable. Eftersom ganska mycket partiet avgör det. Och då timewalkar jag min motstånd här på bekostnad av en skada, vilket det definitivt är värt. Jag är riktigt nöjd att min motstånd går, för därför hade han bara stannat hemma. Men här hade jag inte kunnat göra någonting. Jag var tvungen att slösa 4 mana på ingenting. Men nu tar vi kontroll över aptit. Jag vill ju givetvis hålla upp God's Willing, för att han skulle ha exempelvis Time to Feed. Så därför består jag Leafcrown Dryad snarare än den här. Så nu vill jag ju, givetvis måste jag ju använda God's Willing. Jag kommer inte runt det. Men hur jag än gör så kommer jag att få använda God's Willing för att komma runt Sedge Scorpion. Så. Jag har lite lågt livslut totalt fortfarande, så att partiet är inte riktigt över än. Men här går jag för vinsten. Men min motstånd har faktiskt en annul. Nullify snarare. Så jag kan inte vinna natur, men jag kan ju sätta min motstånd på en enorm press. Det här är en abyss i det här läget. Jag kämpar för jag vill inte dö till Savage Surge. Och nu får jag ju, min motstånd vet inte om det, men Dax så är ju dödlig med Observant. För att om man lägger en stor blocker så kan jag bara lägga Observant för det. Det var game 1. Vi ska se om vi kan hitta game 2 någonstans. Här har vi den. Här på tid jag spelar bort. Som jag spelar bort i. Vi ska se det, hur jag tappar min man och vilket land jag lägger. Då börjar man mulla en hand som bara hade vit mana och gröna spells. Här kan jag lägga en lespressen eller hålla upp en null. Och motståndaren visar mig Nimbus Naiad. Så jag känner att jag vill hålla upp en null. Då har jag Wingsaren. Och så nu nästa runda kommer det stora misstaget. Där jag lägger fel land. Jag ska lägga planes. Så jag kan hålla upp en mana för Annul och Wingsteed Rider. Men jag spelar en Forest. Så nu kan jag inte hålla upp Annul. Jag blir genast bestraffad för det. Så det var ett stort misstag. Måste bestå en Nimbus Knight på Sedge Scorpion och anfalla. Och jag har ju inget annat val än att spela Hopeful Eidolon.
Vi har en Fifi Flying Lifelink. Som eventuellt tillsammans med Horizon Skull skulle kunna stabilisera. Jag tar faktiskt just nu bara två i rundan. Men vi måste nog sätta stopp för det med en Sudden Storm. Sudden Storm är ett riktigt underskattat kort just på grund av sådana här lägen. Och jag håller upp manan till Divine Verdict eftersom en Spirit of Labyrinth gör alldeles för lite här. Så det är mycket viktigare att kunna lägga Divine Verdict. Så jag ligger också efter i racet. Allt jag vill kunna antappa med den här. Här har jag en Horizon Skala som ska stabilisera. Gör en liten mulldrift impression med två länder på botten. Men vi måste ha en andra Sudden Storm, vilket gör att jag är död om jag inte toppdäcker en flyer eller någon form av removal. Och det gör jag inte, som i motståndare vann. Och i det sista partiet så hade jag en ganska stor Cetessan Oathsworn, men min motståndare hade en Sedge Scorpion som kunde blocka den här tiden, så det blev lite av en standoff. Och det partiet tog en evighet, men min motståndare började till slut få igång massa flyger med Sudden Storm. Så tajmade han ut, så det var ganska turligt. Men det var ju också min motståndare som spelade alldeles för långsamt, så han får skylla sig själv. Så det var så runda två gick till, då jag vann med 2-1.